Nu ska vi presentera årets Lucia-kandidater. Och det är de sju tjejer som ska vara med i Lions Lucia-tåg i år. Och kandidat nummer ett heter vad då? Marika Dahlberg. Ja, och hur gammal är du? 21 år gammal. Ja. Har du varit med på något sånt här tidigare? Nej, aldrig. Det har du inte? Nej. Men Lucia-tåg har du varit med? Ja, det har väl hänt. Ja, och börjar att öva nu då på Lucia-sången? Ja, det kan nog behövas. Ja. Ni kommer att få sjunga en hel del, så det gäller att både fötter och rösten håller den 13:e sen. Jo, och försöker jag med det. Ja. Vad gör du annars när du inte är Lucia-kandidat? Jag har ungdomspraktik på charterbussresetjänst. Jaha. Är det någon som åker något nu för tiden? Jo, det är att en och annan. Vi kan väl passa på då att vi ska skicka massa folk till råd och så här. Det kommer kanske du få ta hand om då. Mm. Mm. På fritiden? Ja, umgås jag med mina kompisar så mycket jag kan. Och försöker hitta en annan resa att åka på. Ja, nu har du ju tid på dagarna ja, då, att studera. Precis. Vad är det något speciellt som lockar? Nej, nu är det väl ingenting för nu. Ja, det är klart. Australien, det. Det är drömmen. Det skulle väl vara kul att komma till. Ja, ja, det förstår jag. Varför ska vi rösta på kandidat nummer ett? Ja. Om första priset vore en resa till Australien. Ja, då skulle jag nog uppmana och rösta på mig. Ja, nu är det inte det, men man Nej. Blir Kristinehamns Lucia 1994. Mm. Mm. Ja. Och ser du fram emot det här? Jo, det ska väl bli en spännande upplevelse. Det är nog ett minne för livet. Ja, ja, vi kommer att följa er mer sen, och, sen när ni får uniformen på er också. Du ska ha lycka till och tack ska du ha. Tack så mycket. Lucia-kandidat nummer två ska vi nu presentera och du heter? Jag heter Linda Lundqvist. Ja, hur gammal är du? Jag är 20 år. Har du varit med i något sånt här tidigare? Nej, aldrig. Det är första gången. Ja, men det är roligt. Vad gör du annars när du inte ska vara Lucia-kandidat? Ja, just nu är jag lite arbetslös, men annars brukar jag jobba extra lite här och där. Ja. På Mamsell till exempel och på köket i A9. Ja, det har varit en del sånt. Ja. Annars då, du har rätt mycket fritid, men har du någon hobby eller något som du håller på med? Nej, jag är inte mycket. Jag brukar ut och springa lite grann då och då. Ja. Träffa kompisar rätt mycket och sådär. Mm. Vad tycker du om det här nu då, att vara med i Lucia-tåget? Ni kommer att få vara med på en hel del. Ser du något du ser fram emot? Ja, jag tycker det ska bli kul. Det är lite spännande, tycker jag. Ja. Det är någonting som kanske aldrig händer igen, eller jag. Nej. Men det verkar roligt. Ja. Kandidat nummer två är du. Varför ska man rösta på kandidat nummer två? Oj, vad svårt. Ja. Ja. Att, ja, jag vet inte. Det skulle vara roligt att vara Lucia kanske? Ja, det ja. Skulle väl vara jättekul. Mm. Ni kommer att besöka många olika tillställningar. Ni åker runt på företag bland annat den dagen som det är Lucia. Mm. Är det något mer ni ska göra? Jag vet inte. Vi har inte pratat så mycket om det här. Vi har inte träffat Nej, så mycket. Nej, det är så pass nytt. Ni ska sjunga en hel del. Det kommer vi göra, ja. Ja. Så det gäller att ha sångröst för att vara med också då? Det får vi nog ha, ja. Vi ska väl inte ha det att ge något prov på det kanske nu, men... Nej, tack. Nej. Men att nu har vi i alla fall presenterat kandidat nummer två. Ja. Mm. Tack ska du ha. Tack själv. Mm, och nästa Lucia kandidat är nummer tre. Vad heter du? Anna Lindgren. Och är hur gammal? Jag är 17 år. Ja. Mm. Har du varit med på något sånt här tidigare? Nej, inget sånt här har jag aldrig provat på. Men Lucia-tåg har du varit med i tidigare? Jo, det har jag varit. Ja. Ja. Hur tycker du att det här ska bli då? Jo, det ska bli roligt att vara med och prova på. Ja. Det är många ställen man får gå på. Ja, ni kommer att besöka många på Lucia-dagen och vara ute i många timmar. Ja, det börjar väl tidigt på morgonen. Mm. Har du börjat öva på Lucia-sången ännu? Nej, inte riktigt. Det har gått så fort nu. Så det... ja. Ja. Vad gör du när du inte ska vara Lucia-kandidat?
Ja, jag går i skolan, på Brogårdsskolan. Ja. Ja, andra året. Har du några planer på vad du ska bli sen du är färdig? Ja, jag går ju humanistiskt, så det är ju rätt så mycket språk, så det är kanske någonting, reseledare eller någonting. Ja. Ja. Vad läser du för språk? Tyska och engelska och franska och spanska. Så det... det är mycket att hålla reda på. Ja, ja, det blir ju lite det. Ja. Hinner du med något på fritiden annars? Jag brukar träna aerobik och så. Ja. Och så jobbar jag ibland när jag har tid. Jobbar lite extra? Ja. Finns det möjligheter till det? Jag jobbar inom långvård, så det, det har varit lite nu under, när jag har varit ledig den här veckan då. Så jag jobbar extra. Ja. Mm. Varför tycker du att vi ska rösta på kandidat nummer 3? Ja, vill de göra det så får de göra det. Ja, du har inget emot det? Nej, det skulle vara roligt. Och gå först i ledet? Nej, det skulle nog vara en erfarenhet. Ja. Ja, vi får önska dig lycka till och tacka för att du kom. Tack så mycket. Ja, då var det kandidat nummer 4. Och du heter? Jag heter Elin Bergström. Och är hur gammal? Jag är 21. Ja, har du varit med på någon sån här tävling förut eller? Nej, det har aldrig varit. Nej. Och nu ska du vara med i Lucia-tåget. Ja. Och ni kommer att få rätt så svettigt, säger man. Det är många ni ska besöka. Ja, det stämmer nog. Tycker du det här ska bli kul? Ja, det hoppas jag i alla fall. Ja. Har du sett de andra Lucia-tågen tidigare? Några stycken har jag väl sett i alla fall. Ja. Har du varit med i något sånt här sammanhang med Lucia i skolan eller något då? Ja, det är klart att man har varit med och lussat förut. Ja. Och sjunga ska ni göra? Ja. Har du börjat öva på Lucia-sången ännu? Nej, det har jag faktiskt inte. Men kanske du kan ändå? Ja, jag tror det. Jag har sjungit den några gånger förut. Ja. Vad gör du annars? Ja, just nu så går jag en datakurs på uppdragsutbildningen. Jaha. I 16 veckor. Ja. Är det svårt? Nej, jag tycker inte det är så svårt. Väldigt roligt är det. Ja. Tänker du bli något inom data sen? Ja, det är jag väl tveksam för i och för sig, men jag tror att det kan vara bra att kunna. Ja, oavsett vad man än gör så kan man ha användning av datakunskaper. Har du några hobbies? Ja, det ska väl vara att jag sjunger det rätt så mycket i alla fall. Ja. I vilket sammanhang då? Jag bodde i kör och i en liten sånggrupp som jag har bildat med några kompisar för några år sedan. Jaha, vad heter ni? Vi heter Harmoni. Jaha, vad är det för typ av musik då ni? Ja, vi sjunger lite av varje. Vi sjunger väldigt mycket a cappella. Men jag sjunger mest för att jag tycker att det är roligt och sådär. Ja, nu kommer du att få sjunga en hel del nu. När du ska vara med i Lucia-tåget. Mm, ser fram emot. Ja. Och varför ska vi rösta på nummer 4? Ja, du. Jag vet inte, jag tycker väl att det vore roligt om ni gjorde det. Ja. Men jag tänkte säga åt någon att rösta på mig. Det gör du inte. Nej, det du kommer inte driva någon hård valkampanj. Nej, det kan jag inte göra. Nej. Nej, men det var kul att du kom och hälsade på oss. Och vi tackar kandidat nummer 4. Mm, tack så mycket. Kandidat... Och är hur gammal? 17 i december. Ja, du har inte fyllt ännu, så ska du göra då medan det här med Lucia pågår sen då, kanske? Ja, strax efter annandag jul, flera år sedan. Ja, ja, då har du hunnit. Då är det tomtetider istället. Ja. Och vad gör du när du inte är Lucia-kandidat? Vad gör jag? Jag går naturvetenskapliga programmet på Brogården då. Ja. Andra året, så det är väldigt mycket läxor och sånt. Annars så... jag målar en hel del och läser. Ja. Och kompisar då. Ja. Det är väl det som är. Har du några planer på vad du ska bli när du har gått färdigt skola och så? Mm, nej, jag skulle vilja resa utomlands ett år. Ja. Studera, men annars så vet jag inte. Jobb och sånt har ingen aning om vad jag vill bli. Med att resa utomlands och studera, är det något speciellt du tänker på? Nej. Bara komma ut? Ja. Få lite nya erfarenheter. Ja, träffa nya människor och sånt där. Mm. Mm. Har du varit med i några sådana här sammanhang tidigare? Nej. Men i Lucia-tåg har du varit med? Ja, det har jag. Ja.
Och varför ska vi rösta på kandidat nummer 5? Oj. Ja, egentligen borde du fråga min farmor där, för det var hon som skickade in mig, men... Ja. Ja, gud, nej. Så där har du i alla fall en röst då? Ja. Ja. Men... om jag är vad en Lucia ska vara, så borde någon väl rösta på mig. Ja. Mm. Alla har väl sin egen bild av vad en Lucia ska vara. Så. Ja. Har du börjat träna på Lucia-sången? Mm, nynnat lite grann kanske, men inte så mycket, nej. Den kommer att sitta alldeles klockrent sen till det är dags för er att ut och förrätta ett värv då. Ja, det tror jag med. Mm. Ja, tack ska du ha. Mm, tack. Och nästa Lucia-kandidat är nummer 6. Vad heter du? Josefin Skott heter jag. Och hur gammal är du? Jag är 17 år. Är det första gången du är med i något sådana här sammanhang? Ja, det är. Du har inte varit med i några tävlingar när det gäller att bli Lucia eller fastingsflicka eller något sånt? Nej, det har inte varit. Vad gör du annars? Går du i skolan eller? Ja, jag går andra året på vårdskolan. Ja. Samhällsvetenskapliga programmet läser jag. Vad ska du bli när du blir färdig? Ja, jag vet faktiskt inte än, men jag vill gärna jobba med människor då, eller något socialt yrke tror jag. Mm. På din fritid annars, vad gör du då? Har du någon hobby? Ja, jag idrottar mest. Jag spelar basket. Jaha. Ja. Men jag spelar seriesammanhang? Ja, jag spelar i Karlskoga. Ja. Det gör du? Ja, spelar division 2. Jaha, mm. Du är värvad dit? Eller? Ja, nej, men vi har ingen lag här i stan då. Så att nej, man har slagit ihop lite grann när det gäller basket. Ja, det har man gjort. Mm. Ja. Och du ska ha tid med att vara Lucia, med i Lucia-tåget i alla fall? Ja då, det ska finnas tid där. Ni ska kunna sjunga också, säger man. Ja. Ja, jag ska försöka. Ja. Ja, men ni är ju några stycken som får hjälps åt också. Ja, jag bara klämma i det. Och varför tycker du att vi ska rösta på kandidat nummer 6? Ja. Ja, det var ju också en fråga. Ja. Nej, men jag har ju oddsen emot mig med att jag är mörkhårig. Men ja. Om folk vill bryta den här traditionen med att ha ljusa lucier så kan man ju rösta på mig. Ja, vill man ha en mörk lucia i år så är det nummer... Kandidat nummer 6. Ja. Ja. Tack ska du ha. Mm, tack. Ja, det var det. Kandidat nummer 7. Du är sist ut i skaran här och presenteras. Ja. Och vad heter du? Cecilia Wilson. Och är hur gammal? 21. Ja. Har du varit med i något sånt här sammanhang tidigare? Ja, 93 var jag med som fast i flicka. Ja. Mm. Hur gick det? Nej, jag blev inte. Det gjorde du inte. Nej. Var det kul? Ja, det var jätteroligt. Var det. Mm. Det var ju då första året som vi fick vara med bort till Marieberg och hälsa på de folkena där. Det var roligt. Mm. Lucia-tåget nu, det kommer ju vara mycket upptåg ni ska på också. Ja. Man säger att det är jobbigt idag när ja, ni ska runt det en massa. Ja, det blir ja. Så det får man vara beredd på. Ja. Vad gör du när du inte ska vara med i Lucia-tåget? Jag jobbar på Gullfind. Ja. Mm. Kom det lite reklam också? Ja. Hobbys? Ja, jag tränar workout. Tycker om att vara ute och gå. Umgås med kompisar och så. Ja. Det är skoj. Mm. Ni ska sjunga? Oh ja. Ja. Riktigt. Gör du det i något annat sammanhang? Nej, nu måste vi öva. Ja, det får ni göra. Ja. Öva in sångerna här. Ja. Vi kan väl, medan vi pratar på dig nu, prata med dig att säga att röstning från och med fredag den 11. Mm. Och det är då 7 kandidater. Och varför ska han rösta på kandidat nummer 7? Ja, det får de göra som de vill. Det vore roligt att vilja säga, men att det är ju inget tvång. De röstar på den de tycker ser bäst ut och så. Ja. Och jag tror att ni kommer att få trevligt och göra en fin insats för Kristinehamn här. Och ja, jo, men det kändes jättebra när vi träffades allihopa i, det var igår tror jag, tog kort och så här. Det gick jättebra. Så. Mm. Så det blir nog bra. Ja, det gör det nog. Ja. Det ska vi se fram emot att få träffa er sen när ni är med hela utstyrseln också. Precis, då. Ja. Ja, du ska ha tack.
Fram till den sista januari så erbjuder jag 5000 kronor som reduktion av mäklararvodet vid fastighetsförsäljning genom oss. Välkommen in till oss på Spelmansgatan. Boendets bank i Kristinehamn. Sparbanken i samarbete med Sparbanken Fastighetsbyrå. Det är vi som hjälper dig finansiera Kristinehamn, bit för bit. Det är vi som säljer Kristinehamn, bit för bit. Ska du sälja eller köpa? Välkommen till oss. Djupt in i den mörka skogen bodde en lycklig men ack så stor familj. Men så hände det. Vem vet, kanske Boendets bank kan göra verklighet även av dina bostadsdrömmar. Sparbanken Boendets bank. Välkommen till jätteutförsäljningen på Drevsta. Här hittar du allt från kläder, biltillbehör, verktyg, tavlor, tavelramar, biltillbehör, presentartiklar, väskor, armaturer, grammofonskivor och allt till fantastiska priser. Välkommen till oss på Drevsta. They put Pinkertons on your trail. You best keep moving. Oh, we can outsmart them. I would like to close out my account. Stop! All right, now, put your hands up. If your laws don't include me, well, then they just don't apply to me either. The town called them outlaws. I look like a criminal. And then they called it justice. Stowe, Mary Stuart Masterson, Drew Barrymore, and Andy McDowell. The only way they stand a chance. Hey, nothing but a bunch of women! It's an eye for an eye, a life for a life. Lord, let this Jezebel be damned to death! I don't let my friends get hung. No! Who's going to volunteer for the posse? Just point us which way they went. They put Pinkertons on your trail. You best keep moving. Oh, we can outsmart them. I would like to close out my account. Stop! All right, now, put your hands up. If your laws don't include me, well, then they just don't apply to me either. The town called them outlaws. I look like a criminal. And then they called it justice. Madeline Stowe, Mary Stuart Madeline. The good Lord saith an eye for an eye, a life for a life. Lord, let this Jezebel be damned to death. I don't let my friends get hung. Who's going to volunteer for the posse? Just point us which way they went. They put Pinkertons on your trail. You best keep moving. Oh, we can outsmart them.
I would like to close out my account. Stop! All right, now, put your hands up. If your laws don't include me, well, then they just don't apply to me either. The town called them outlaws. I look like a criminal. And then they called it justice. Madeline Stowe, Mary Stuart Masterson, Drew Barrymore, and Andy McDowell. The only way they stand a chance is to stand together. Bad girls. Det finns en annan sak som de allra flesta inte har en aning om. Jaha, så var det färdigt igen. Det är hur lång tid det tar för en tung lastbil med släp att starta från en stoppskylt och svänga in på vägen. Det tar faktiskt kring 30 sekunder. Det här är en situation där man måste se upp. Det är lika bra att börja bromsa på ett tidigt stadium. Då slipper man panikmanövrar. Ingen ordning lag i Sverige längre. Men du, om en personförare kommer ihåg att det tar en halv minut för en lastbil som stannat att starta och komma över en korsning, kan han undvika många tillbud. Det här gäller inte bara lastbilar som kör från korsväg. Det är lika viktigt att komma ihåg när man kör på huvudväg och möter lastbil som ska svänga in på en sidoväg. Om personbilsföraren i god tid släpper gasen kan lastbilsföraren köra in på sidovägen utan att behöva stanna. Det tar bara ett tiotal sekunder för lastbil med släp att komma bort från huvudvägen. Kom nu då.